Välkomna tillbaka. Under våren 1986 så spekulerades det vilt om att det var stora konspirationer bakom mordet på Olof Palme. Men vart efter tiden gick så sa sig polisen allt mer och mer tro att mördaren var en ensam gärningsman. Den 14 december 1988 greps en 41-årig man från Rotebro. Greven, kutan, bajonettmördaren, Svarte Petter. Christer Pettersson, en man med många namn och ansikten, greps den 14 december 1988 som misstänkt för mordet på Olof Palme. Han växte upp i Solna med föräldrar och 2 yngre systrar. Enligt en senare personundersökning var modern överbeskyddande, lite tjatig, medan fadern var sträng och hade vissa spritproblem. Christer var inte onormal men möjligen miljöskadad och bortskämd enligt protokollet. När Christer började första klass på Hagalundsskolan i Solna 1954 var han en pigg och framträdande personlighet. Ja, han tyckte om att spela apa och var ofta med på roliga timmen på lördagen då. Och tyckte om att agera framför klassen. Jag tycker nog lite grann att han var lite ledarfigur inne i skolsalen. Och det var han aldrig på rasten. Utan då sprang han mest och tittade på oss andra. Va? Och det har väl då, som jag sa tidigare, den här verbala förmågan att han tyckte han var på samma nivå som lärarna, en känsla. Pratsam men charmfull tyckte många skolkamrater på Vasa Real i Stockholm. Han hade inte några så här avvikande med någon annan i klassen. Det var en liten konstellation på 5-6 elever som kanske störde mycket. Skulle säga normalbegåvade, inga ljushuven då, men och inte Kristus så åkte väl jag ut vad han sa någonting. Men har man suttit med då, dem i klassen och pratat om vad som ska hända framtid, så jag menar, att säga att Kristus skulle bli den idag, det är helt omöjligt. Alltså, jag tror inte någon skulle kunna säga. Men faktum är att redan som 9-åring hade han blivit känd hos myndigheterna. Småstölder och snatterier gjorde att barnavårdsnämnden kopplades in. Det var ofta kompisarna som blev bestulna. Han fick tidigt en övervakare. I ett slagsmål fick Christer ett slag mot tinningen. En vecka senare drabbades han av ett kraftigt epileptiskt anfall och låg medvetslös i 16 timmar. Medicinen har gjort att han inte tål sprit, vilket han då börjat konsumera i allt större mängder. Skadan på hjärnan har gjort honom aggressiv. –1967 gick Christer in i en fotostudio för porträttbilder. Detta efter flera år som talangfull elev på Kalle Flygares teaterskola i Stockholm. Men bilderna ljuger. Redan här tog Christer narkotika regelbundet och utförde en rad brott. Han hade också blivit avstängd från teaterskolan för bristande disciplin. Och året därpå dömdes han till ungdomsfängelse för stöld och rattfylleri. Inte heller värnplikten fostrade Christer. Han blev frikallad efter halva tiden från I21 i Sollefteå. Tillbaka i Stockholm blev det mera narkotika och nya brott. Men brotten fick nu en annan karaktär. 1970 exploderade Christer och dräpte en främmande människa. Han hade köpt en present till sin syster och hamnade i bråk med ett par män på gatan. Så hade den ena killen sparkat till den här kassen han hade då med den här nallebjörnen i. Så att björnen, den här nallebjörnen, ramlade ut på gatan i snösläsket. Och då blev han vansinnig. Sen har vi jagat honom och huggit ner honom. Bajonettmördaren Christer Pettersson dömdes till sluten psykiatrisk vård i omgångar. På 70-talet dog båda Christers föräldrar och just sådana känslotunga händelser ledde till att Christer fick kraftiga aggressiva utbrott. Flera domar mot honom gällde misshandel, men ändå omvärderades Christers psykiska hälsa och istället för sluten vård fick han fängelse. 1978 internerades han i 5 år på Kumla för försök till mord. Efter muck från Kumlabunkern fick Christer en bostad i Rotebro utanför Stockholm.
Han blev snabbt A-lagare i Sollentuna centrum och hamnade åter i knarkträsket. Under följande år åkte han in och ut från olika anstalter. Den 26 juli 1989 fälldes Christer Pettersson för mordet på Olof Palme i Stockholms tingsrätt, men friades senare i Svea hovrätt.